Ja, och välkomna tillbaka. Där i pausen så fick ni se både lite fin sång och lite campusvandring här från Valla. Men nu så står jag här med nästa föreläsare, Anna Spongius. Anna är biträdande professor i intern medicin. Och samma sak här, om ni har några frågor under föreläsningen så skicka in dem på menti.com med koden 23 14 180. Men nu lämnar jag över ordet till Anna. Varsågod. Stort tack för den introduktionen, Lovisa. Och stort tack LiU för att jag blev inbjuden till den här populärvetenskapliga veckan. När jag tackade ja till den här föreläsningen så var min förhoppning att vi alla skulle träffas här i en stor sal i Linköping i samma sal. Nu blev det ju inte så. Men vi sitter här tillsammans i en virtuell sal. Mitt namn är alltså Anna Spongius. Jag har hunnit bli överläkare och biträdande professor. Och när jag var i er ålder så hade jag inte trott att jag skulle hamna här. Men det var egentligen här allting började. För när jag gick på gymnasiet så fick jag se en annons om en sommarforskarskola uppe i Umeå. Och jag tyckte det lät intressant. Jag kunde ingenting om forskning. Min familj forskar inte och de jobbar inte inom medicin. Men jag ansökte och jag kom med och jag spenderade en sommar uppe i Umeå. Och där fick jag ett eget forskningsprojekt, en välavgränsad frågeställning som jag fick jobba med. Och vi var en stor grupp så vi hade mycket roligt tillsammans och jag tyckte att forskning var jättekul. Så när jag sen började läsa till läkare så började jag ganska direkt försöka komma in allt mer mot forskning. Och efter några terminer så gjorde jag uppehåll och började forska på heltid. Så när jag var 24 år så disputerade jag och det har jag aldrig ångrat. För en disputation det kan man ju se som ett körkort, ett forskarkörkort. Då har jag lärt mig utbildningen och jag vet hur man designar ett forskningsprojekt. Jag kan hitta en egen frågeställning, någonting jag själv ser eller någonting jag kan hitta tillsammans med andra kollegor. Så det här har varit en dörröppnare för mig. Min bana hit har inte varit spikrak. Och mycket beror på att jag disputerade ganska tidigt. Och sen har min kliniska bana ändrat sig genom tiden. Så ett tag ville jag bli psykiater. Och då fick jag möjlighet att åka till Afrika och vara med på ett forskningsprojekt. Där vi tittar på den traditionella medicinen och hur man såg på psykisk sjukdom. Så vi åkte runt och intervjuade traditional healers och bybor. Vilket var väldigt annorlunda än den forskningen jag är van vid, men också väldigt spännande. Väl tillbaka till Sverige igen så tänkte jag ett varv till. Psykiatri är väldigt spännande, intressant område. Men jag skulle sakna mediciner och kroppar. Så jag började jobba mer mot internmedicin och det hormonella spåret, vad vi kallar för endokrinologi. Och när jag hade jobbat där några år så fick jag nästa chans att komma utomlands. Så då åkte jag till London ett år, till en av de största grupperna inom aptitforskning och hur hormoner påverkar varför vi äter. Och det är ju ganska fascinerande att även om vi äter väldigt olika från dag till dag så håller vi vikten fascinerande stabilt. Va? Och är det så att vi faktiskt kan skylla lite på en taskig hormonbalans varför vi inte kan gå upp i vikt? Eller varför vi har svårt att gå ner? Nu blev inte jag aptitforskare. För ödet ville annorlunda. För när jag kom tillbaka till Sverige och fortsatte min kliniska bana så gick en av mina kollegor i pension och jag och en annan kollega fick ärva över hans område. Och han höll på med skelett och benskörhet, benmetabola sjukdomar. Hormoner som styr skelettet. Så jag började jobba mer med det här. Och när man jobbar inom ett område kliniskt så ser man massa frågeställningar. Man har spännande patienter och vi vet inte riktigt svaret. Så många frågeställningar kommer fram här. Nu har jag varit här i 15 år. Och i och med att jag jobbar i det så har min forskning blivit allt mer inriktad mot just benområdet. Och det för oss osökt över till dagens tema. Va? Varför bryter sig mormor och kan vi förhindra det? Och egentligen är det ju ganska enkelt. Va? Varför bryter man sig? Det finns 2 faktorer vi kan skylla på.
Det ena är ju hur stabilt är skelettet, hur hållfast är det? Är det skört så bryter det sig lättare. Är det starkt så bryter det sig svårare, då kan man ha mer trauma. Och den andra, hur ser traumat ut? Är det hög energi? Vi kommer med motorcykel och då har ju skelettet svårare att hålla för det. Jag håller på med att när skelettet är för svagt, när vi är sköra i skelettet, skörare än vi förväntar oss, vilket vi kallar för osteoporos. Och det gör vi har ett skört skelett så kan vi bryta oss även vid ett lägre trauma. För om jag går här i rummet och halkar så är det ju ingen av er som förväntar er att min höft ska gava. Gör det så kan ni nog börja fundera på om jag har ett extra skört skelett. Eller om jag hostar och min ryggkota plötsligt faller ihop och frakturerar. För det förväntar vi oss att ett skelett ska hålla för. Gör det inte det så bör vi utreda för en benskörhet. Nu ska ni få följa med mig kort kliniskt hur vi ser på den här patientgruppen. För är det så att mormor, det skulle kunna vara farfar också, för det är ingen kvinnosjukdom. Även män får frakturer, osteoporosfrakturer, men det är lite vanligare hos kvinnor. Och man kan få det även i yngre åldrar. Men det är vanligare när man blir äldre. Men nu ser vi mormor kommer här med sin fraktur. Och då kommer hon till röntgen. Man gör en röntgenundersökning, man ser att benet är av. Nästa steg är att mormor träffar en frakturbehandlande läkare som behandlar benbrottet. Man gipsar eller man opererar. Och är det då så att det är att våldet bakom den här frakturen var låg energi, så ska man ju börja fundera på, är skelettet svagare än vad det borde vara? Så då ska vi utreda även för osteoporos. Och då skickar den frakturbehandlande läkare patienten vidare till vårdcentralen. Så mormor går till vårdcentralen och där tittar distriktsläkaren på vilka riskfaktorer som finns. Tror vi att det här är en benskörhet bakom? Och det kan man säga att de flesta mormödrar har väldigt hög risk att ha en benskörhet. Så de flesta behöver gå vidare till nästa steg. Och då ska vi göra en bentäthetsmätning. Och bentäthetsmätning är egentligen en vanlig röntgen, eller egentligen en ovanlig röntgen. Men det består av röntgenstrålar men är lite annorlunda. Det är en väldigt svag stråle, men den har lite en annan uppbyggnad än det vi brukar ha. Och i samband med att man gör den här bentäthetsmätningen så gör vi också en ny riskbedömning och vi tittar på lite fler riskfaktorer. Och så gör vi en sammanfattning och så skickar vi tillbaka mormor till vårdcentralen igen. Och distriktsläkaren ser den här sammanfattningen och kan sätta in behandling om det är nödvändigt. Men det är inte bara behandling, läkemedelsbehandling, utan han tar också prover, eller hon, för att utesluta andra orsaker till benskörheten. Och man ska också se över helheten, hela mormor. Behöver hon någon fysioterapi? Behöver hon någon arbetsterapeut som hjälper till med hjälpmedel? Mormor behöver naturligtvis få information om sjukdomen, vad hon kan göra och vad hon inte ska göra, hur hon kan hantera sin situation. Det vi vet idag är att både här i Sverige men också internationellt så är det många patienter som ramlar ur den här kedjan och aldrig får hela behandlingen. Så vi vet idag att mellan 15 och 20% kommer att få sin läkemedelsbehandling. Vilket ju är lite lågt, va? Eller väldigt lågt. Min forskning kretsar kring den här kedjan. Hur vi kan stadga upp den i olika steg. Ni kommer få följa med mig på 3 av de här delarna idag. Vi ska titta lite på hur vi kan undersöka riskindivider. Kan vi förfina vem är det som bryter sig? Hur kan vi hitta de här bättre? Vi tittar på diagnostik. Kan vi förfina och förenkla det här? Och vi kommer titta på patientutbildningen. Om vi börjar med riskindivider så kan vi säga att Sverige är ett fantastiskt land att forska inom epidemiologi. För vi är duktiga på att dokumentera, vi är duktiga på att föra register och vi är duktiga på att mata ut data från register. Så vi kan titta på stora data i hela landet. Hur ser frakturerna ut och vilka riskfaktorer hade de? Och en av de här studierna gjorde vi för några år sedan. Då plockade vi ut alla kvinnor över 55 år som hade brutit sig. Och det visade sig vara 35 146 det här året. Så det är nästan 100 om dagen, va? Det är ganska vanligt.
Och då undrar vi lite, hade vi kunnat hitta de här innan de bröt sig och förhindra den här frakturen? Så vi tittar 12 år tillbaka. Hur såg det ut? Vem hade haft fraktur innan? Och då visar det sig att mellan 28 och 38% hade haft en fraktur tidigare som vi faktiskt hade kunnat reagera på. För många av de här hade inte behandling. Så här har vi en möjlighet att faktiskt kunna bli bättre på att hitta patienterna och förhindra. Sen funderar vi lite på, av de här 35 146 individerna, vad hände sen? Så vi tittade 2 år framåt i tiden. Vad vi kallar imminent risk. Och då visar sig att inom 2 år hade 1 av 10 brutit sig igen. Så 10%, det är ganska hög siffra, va? Och det här talar ju om att det sker ganska snabbt. Så den här frakturkedjan jag pratar om, det är inget som får gå långt. Vi måste skynda på den och göra den effektiv. Så vi hinner förhindra nya frakturer. I epidemiologisk forskning kan vi också titta djupare på de här röda gubbarna och gummorna som jag har ritat här. Varför var det just de som bröt sig? Vilka riskfaktorer hade de? Och de som inte bröt sig. Så det är ett spännande sätt att forska. En annan del som jag forskar på är ju diagnostiken. Och jag sa att bentäthetsmätningar är en lite annorlunda röntgen. Och då började vi fundera på, mormor ska gå ganska många steg innan de kommer till en bentäthetsmätning. Och tänker vi efter, för mormor var ju ändå på röntgen redan från starten, va? Tänk om vi redan där skulle kunna mäta bentätheten på den röntgen hon gjorde. Eller om vi kan plocka fram från arkivet. För de allra flesta mormödrar har gjort både 1, 2 och 5 skiktröntgen av andra orsaker. Kan vi inte mäta bentäthet på den? Och tänk om vi nu ändå är på röntgen, för röntgen har ju väldigt spännande maskiner, olika tekniker. Är det någon faktor vi skulle kunna få fram som förfinar diagnostiken? Inte bara mäter bentäthet. Om vi nu skulle kunna göra det, så skulle vi kunna tänka att vi kan paketera mormor redan här, va? Hon får sin bentäthet mätt och sen skickar henne direkt till vårdcentralen. Och vi kan påbörja behandling. Och sannolikt kommer ju fler då att få sin behandling. Så om vi tittar på diagnostiken idag så mäter vi bentäthet med hjälp av en DEXA, kallas det. Och det är egentligen en 2-dimensionell bild som ni ser här. Men om vi nu skulle kunna titta på en skiktröntgen som man gör av andra orsaker på röntgen, så dels kan vi göra en 2-dimensionell bild av den. Och som ni ser här så är det till och med en bättre kontrast, va? Man ser tydligare på den här. Och på en DT, eller skiktröntgen, så kan man ju också få 3-dimensionella bilder, va? Och kanske förfina det ytterligare. För vi kan ju faktiskt se hela kotan, inte bara göra en projicering rakt igenom. Och är det här viktigt? Ja, men det är det nog faktiskt. För många mormödrar har åldersförändringar. Så här ser ni kotan. Men om ni tittar här framför kotan så ligger det kalk, va? Och det här kalket tillhör ju inte kotan även om bentäthetsmätningen skulle säga det. Utan det här kalket ligger framme i kroppspulsådern. Och likaså att man kan se att man har åldersförändringar framför kotan, pålagringar. Och bara för att ni ska tro mig så kan man spruta kontrast så man ser blodkärlen. Så här ser ni blodkärlen, kroppspulsådern går här och här ser ni att kalken ligger i kroppspulsådern. Och skulle vi då titta på en vanlig DEXA-mätning så gör vi en 2-dimensionell bild och då tror de att kalken ligger i kotan, men i verkligheten ligger det framför. Så kan vi använda de här 3-dimensionella bilderna så kommer vi få en bättre diagnostik och vi kommer kunna göra ett smidigare flöde. Vi är nästan där, men vi behöver titta mer på svaghet i de här teknikerna och hur vi kan utnyttja dem bättre. Men imorgon tror jag att vi kommer använda mycket mer av det här. Men om vi nu mäter bentäthet är ju faktiskt inte allt. Det säger ju egentligen bara hur tätt skelettet är. Om ni tittar på den här byggnaden, Eiffeltornet, så kan vi ju säga att skelettmängd, eller den är gjort av metall. Men metalltätheten är ju ganska låg, va? Det är ganska mycket luft emellan de här. Men likväl så klättrar vi glatt upp i Eiffeltornet. Men skulle någon såga av varannan balk eller var tredje skruv skulle rosta så tror jag ingen av oss skulle våga gå upp.
Så hållfastheten av Eiffeltornet är både metalltäthet men också kvaliteten på hur man har skruvat balkarna. Och tittar man på skelett så är ju inte skelett heller en fast massa, en homogen massa. Utan den består ju faktiskt av balkar, vad vi kallar för trabeckler. Och idag kan vi som sagt bara mäta bentätheten kliniskt. Men tänk om vi skulle kunna komma ner i upplösning så vi faktiskt kan titta på skelettets balkar och få en kvalitet. Den här bilden känner ni igen nu. Man skulle ju kunna såga av den här virtuellt och titta inuti kotan. Och då kan ni ana här att inne i kotan är det inte en homogen massa. Va? Men vi har väldigt svårt att se balkarna i den tekniken vi har idag. Men tänk om vi skulle kunna få någon teknik imorgon. Idag finns det maskiner, väldigt små och väldigt högupplösta maskiner där vi kan få rum med små benbitar. Men det är bara någon centimeter. Och de här benbitarna kan vi få en extremt hög upplösning på. Så det här är en benbit och då ser ni att den inte är homogen, va? Utan det här är de här fina balkarna, typ den i Eiffeltornet. Men det kan vi inte använda kliniskt, för vi kan inte såga ut benbitar på alla människor. Men det finns idag också, man har kommit närmare så att man kan, lite större maskin som man faktiskt får rum med en arm eller en fot och kan komma nästan lika högt i upplösning. Men de här maskinerna är dyra och de har ju väldigt smalt användningsområde, så att min chef skulle aldrig köpa in den här till mig för att kunna diagnostisera patienter. Men vi har några, jag tror vi har 2 stycken i Sverige, men det är ren forskning. Men tänk om vi skulle kunna komma ner på våra vanliga kliniska maskiner som står på röntgen. Och det håller vi på med och andra grupper också. Det här är en skiktröntgen som man idag använder för att visualisera tänder. Och tandrötter behöver ju väldigt hög upplösning. Va? Och ni ser, det är inte lika bra som en mikro-CT. Men det är ju nästan, här börjar vi faktiskt kunna ana de här balkarna. Och vi kan mäta, är det några balkar som har gått av? Och kan vi jobba med det här? Och vi har fått ytterligare nya maskiner som kommer ännu närmare upplösning. Så imorgon tror jag att vi faktiskt skulle kunna komma ner och få kvalitativa mått på skelettet också. Vilket kan förfina ännu mer vilka målmödrar som bryter sig. Det sista är bara väldigt kort, för det var det jag gav i introduktionen här innan, att kan vi göra någonting åt patientutbildningen? Det här är nästan det roligaste när man har patienterna. Vad kan jag göra för min patient framför mig? Jag sa att det sista steget här skulle distriktsläkaren se till att patienten får allting. De skulle få fysioterapi, arbetsterapeuten, de skulle lära sig om sjukdomen. Och idag lyckas vi nog inte riktigt där. Men ett sätt skulle kunna vara att vi erbjuder en patientskola. Och det finns på en del ställen, men vi vet inte så mycket om det och vad den ska innehålla. Så vi har gjort en skola här i Östergötland för de med svårast osteoporos. Och det är en forskningsstudie. Det vi gjorde var att innan de gick in i studien så mätte vi dem, olika balansmått och styrka och livskvalitet. Och sen fick de gå 10 veckor och leva som vanligt, som vi brukar göra här i Östergötland. De får söka den kunskapen de ville, de fick träna på det sättet de ville. Sen mätte vi om dem innan de gick in i vår osteoporosskola. Och en grupp, vi delade upp dem i 3 grupper. En fick bara teori, en fick teori plus träning, fysisk träning. Och en grupp fick teori plus medicinsk yoga eller mindfulness. Och sen mätte vi om dem. Och så lät vi dem gå 1 år innan vi mätte om dem igen. Och det var lite för att se hur är det, har de fått med sådana verktyg att själva klara livet efteråt. Och bara lite övergripande resultat, om vi tittar på den här första perioden, så som vi idag gör i osteoporosskolan, så ser vi egentligen att det är ganska värdelöst. För det ger ingen positiv effekt eller negativ effekt, utan det händer inte så mycket här. Däremot om vi stoppar in dem i skola så ser vi att vi har en positiv effekt på balans. Om man har bättre balans så ramlar man mindre och mindre risk för frakturer. Vi får en bättre livskvalitet och vi får bättre påverkan på smärta. För det här är en grupp som ofta står på morfin. Det är en smärtsam sjukdom. Och vi ser också att det finns en långtidseffekt av skolan.
Så imorgon när jag blir mormor, eller i mitt fall kanske blir farmor snarare, så tror jag att vi har en bättre kedja, vi har smartare verktyg och vi kommer behandla på ett smartare sätt. Det var det jag ville säga här. Jag hoppas att många av er kommer läsa vidare och jag hoppas att många av er vill komma och bli kollegor med mig på medicin. Vi behöver duktiga läkare och jag hoppas att många av er tycker att det är kul med forskning och satsa på det här. Lycka till! Ja, tack så mycket Anna. Det var väldigt intressant att höra och vi har fått lite frågor här. Så den första frågan är om man själv kan göra någonting mot benskörhet utan medicinsk hjälp, att man kan motverka. Just det. Och det kan man ju göra i alla åldrar. Tittar man på, om då frågan kommer från er i gymnasiet, så kan vi säga att den bästa bentätheten har vi när vi är 25-30 år. Så allt innan det så kan vi faktiskt bygga upp skelettet. Och det kan vi göra genom att vi tränar och att vi äter rätt. Träna lagom och äta rätt. Ja. Och det är någonting som man även om man har brutit sig, man kan fortsätta med. Och det kommer ha fördel i framtiden också. Absolut. Träning och att äta adekvat, det var hela livet. Och ju äldre vi blir, ju viktigare är det att träna balansträning. Så att vi inte ramlar. Och se till att undvika risker. Ramla. Ja. Sen har vi också en fråga. Och det är om alla är lika benägna för benskörhet. Och om det är någonting som man ärver genetiskt. Eller hur det funkar. Just det. Och det är ju kopplat. Vi ser, det är en stark riskfaktor faktiskt. Har mina föräldrar haft kotkompression eller höftfraktur så har även jag en ökad risk. Sen vet vi inte alla gener som ligger bakom det här. Men vi ser en koppling, absolut. Och sen kom det en liten svar på den här frågan om maten. Vilken sorts mat ska man äta? Ja. Bra. Det kan man säga att det är 2 olika steg. Det ena är att man ska se till att man har tillräckligt med energi hela livet. Att man inte är underviktig. Det är en viktig sak. Det är mer den generella. Sen är ju för skelettets del så ska vi tänka mycket på kalcium och D-vitamin. För det är ju viktiga för att bygga upp skelettet. Och det hittar vi i mejeriprodukter. Det är mycket kalcium. Och mejeriprodukter är också berikade med D-vitamin. Solen är ju en bra källa till D-vitamin. Så var ute lagom mycket. Man brukar säga att ungefär 1/4 om dagen under sommarhalvåret räcker för att fylla på D-vitamindepån. Fisk är bra också för D-vitamin. Ät allsidigt och ät lagom. Det var nog allt vi hade. Då får jag tacka så jättemycket. Och så ses vi snart igen.